Alltså, han står ju stilla. Nej. Oh my god, best! Total domination. Smoke. Ingen A. Det här är min smoke, vi går in i den. Ja, jag lägger den nu. Eller vänta, de var nu. Han plantar. Jag håller. Ah! Det var han. Det funkar. Och du får en mer än jag inte hade runt i mig. Bakom. Ja, vad? Jag trodde det var du som gick. Ja, en apps. Kom ut. Aimlock. Kan du röra på dig? Ja, jag rör på mig. They won't. Han kommer det. Jag hinner inte ens köpa här. Du, jag stod AFK och köpte en digel och fangade med ett skott. Okej, okay, jag vet inte hur det där var en HS. Ja, jag har dem. Såg inte han i market. Ja, jag såg hans fotar. Kul att se, Gurgen, kul att se. Vänta för dig. Att det är så bara en Glock, han är körd. Nej! Jag tror det var mer än oss två kvar. Va? Vad är det som händer här? Lång och kort. Krig. En personal. Jag dödade honom med ett skott. Säkert. Bra, Björn. Ja.
Där ja. Så där ja. Och så där och montage. Ja, är det montage eller? Ja. Eller sen så blir det montage. Ja. Oh. Epic me. Ja, men det är underbart. Det där blir montage. Ta inte med när jag missade det. Nej då, jag klipper bort. Thank you, man. Så headshot, headshot. Headshot. Oh, come on, bro. LOL. Va? Oj.